Transformers, Supercore Combiners, Skyburst with, eller med Aerial Bots. Ja, här har vi nå då Skyburst, han är en i den nya serien av Power Core Combiner, Combiners. Ja, vad ska jag säga? Ganska lite annorlunda approach på combiningen, så att säga. Det är en huvudenhet där den här är. Och tanken är att man ska kunna använda, som kommer med drones här, den tanken är att man ska kunna använda de dronesen till flera stycken olika figurer, som till exempel Smolder, Huffer och Searchlight, tror jag den tredje heter. Om jag inte är helt fel. Det här är då Skyburst och han är en Autobot. Storleksmässigt så ligger de i mina ögon precis, i alla fall huvudenheten är precis emellan Scout och och Deluxe. Så att ja, större än så blir de inte. Storleksmässigt så, ja, som sagt var, så ligger de där emellan. Och ja, kanske hade önskat att de kunde varit Deluxe i alla fall. Men ja, simpelt, han är ett flygplan. Han har minicomports och det är ju bara för att kunna använda de minicons som kommer med de andra leader-delarna, så att säga, som man kan köpa löst. Den här delen, eller den här figuren, han kommer bara med sina fyra drones som ni ser här bakom. De har ingen transformation överhuvudtaget i en robotläge utan sånt, utan de blir bara enbart en kroppsdel eller liknande. Så minicomports finns för att sätta dit minicons på från de andra. Vi kan ta, vi har Huffer här. Ser ni att de är, storleken är ungefär samma. Jag kommer reviewa Huffer också. Jag tänkte att vi ska låna hans minicon, som jag inte kommer ihåg vad han heter. Men det går i alla fall helt simpelt och enkelt, bara låna en av dem och slänga på så här, så får han ett vapen på ryggen, man kan säga. Och det går även att använda i combine-läget. Skyburst då, han kan bli en robot. Det är den enda i den här, över den här, i det här sättet som kan bli en robot. Väldigt simpel transformation, man fäller in landningsställe. Vi tar och drar ner benen hit. Tar och lossar lös armarna här och vrider hela den här delen hit. Så där. Och sen ska vi inte fastna i vingarna här bak. Så. Jag kan bara klicka i ordentligt där också. Så där. Där har ni Skyburst. Något baktung, men det funkar. Som ni ser, nja, så där. Alltså det är ju mer ett robot med en flygbackpack än en robot. Om ni förstår vad jag menar. Men absolut, han funkar, alltså det är ingen dålig transformer, så där är inte, det är inte det vi påstår. Ja. Vi kan ställa honom här bak. Så kan vi gå in lite närmare på de här. Dronesen i sig då, som jag sa, de har minicomports, de flesta av dem, så att det går ju att sätta på en sån här. Jag vill bara påpeka en gång att den här följer inte med, utan det här är från Huffer. Att, och det finns på alla de här. Och de här har en automorph-funktion som jag kanske inte allt för nöjd med, kan jag säga. Jag tycker att den offrar en hel del för... ja, den offrar väldigt mycket, tycker jag. Jag kan visa det lite senare. Nu är det så här, oj, ursäkta, att varje sån här leader har då ett andra läge. Och simpelt. Oftast är det väldigt simpelt. Vi fäller ut de här. Och de känner vi igen för oss som har Bruticus och Silverbolt. Vi fäller enkelt ut benen här. Så. Vi tar hela backpack-delen här och fäller upp den. Vi tar och vinklar fram armarna. Viker dem så mycket vi bara kan. Vi ser, varför vill inte den där för? Så. Så där. Sen så tar man och fäller ner den här biten. Vi lyfter upp på bak. Fäller upp hans
Huvud. Sådär. Så. Och vi tar även och viker runt de här. Sådär. Och den här biten ska fällas hela vägen ner hit. Så. De här placerar vi in lite trevligt. Så. Och vi stänger självklart igen där bak. Så, de här hockar liksom inte fast i någonting utan de är mest bara där. Sen så tar vi då de här fina bitarna. Vi kan börja med fötterna. Det här planet. Oftast så skulle det vara en hel automorf på dem. Men det här planet måste man mäcka lite med. Så vi tar den här. Vi tar och pressar ner vingarna och viker fram den här. Sådär. Så. Det här kommer man få göra 1000 gånger för det kommer släppa nu. Och sen så tar vi själva Sky... vad heter han? Skyburst. Så, och pressar ner han. Det finns ett hål här. Och så tittar vi på automorfen. Om den hade fungerat. Och vi pressar ner han i hålet. Där, så. Och så ska det föreställa en fot. Och vi är tvungna att lägga ner han igen. Vi tar helikoptern. Och det man gör här, då viker ni den här. Helt enkelt. Sen så tar man bara och pressar in den här också. Och jag vet inte om det är något fel på den här helikoptern eller något. Men man får... Så, verkligen tokvolda på den här. Och i det här varma vädret. Helt underbart väder ute för övrigt. Så... Så där, vi tar och backar upp här lite grann. Sen så tar vi då den här helikoptern. Ding, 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 ding. Fyller upp den här hit. Och vi pressar in. Så ska ni få se att. Sådär. Där kommer ut en arm. Och vi tar den här. Och vi pressar in den här. Och den här är också så här man får volda in hela vägen. Och så såg ni automorfen att det blir en hand. Så. Här har vi honom i sitt något vingliga läge. Jag kan säga så här. Den andra Powercon Combining sätter de har släppt som heter med bombchock. Den tycker jag är grym. Den rekommenderar jag verkligen. Däremot så är jag lite skeptisk till det här sättet. För att dåliga fötter först och främst som gör att han är väldigt obalanserad. Och ja, jag vet inte, själva tanken är god med det här med automorphs, alltså de vill ju göra någonting nytt, det förstår man. Men artikulationen försvinner helt, du kan inga böjleder här utan det kan göra det, typ rotera här uppe, så att han kan ju verkligen, han kan göra så här. Men sen är det inte så mycket mer med det. Tyvärr brister lite grann själva idén med det här och jag vet, det känns som att automorfen har gjort så att man har offrat väldigt mycket. Man kanske hade skulle haft en rörlig, en, alltså som vi transformerar själva, så kunde man kanske fått en bättre rörlighet och bättre, kanske bättre fötter och händer överhuvudtaget. Sen vet inte jag om det här är tillhör Revenge of the Fallen eller Movie eller Generations eller om det här bara ett helt nytt som de bara släpper sådär. Det har jag faktiskt ingen aning om. Jag tycker att de ser lite Revenge, alltså movie-inspirerat, men samtidigt så känns det som att det till och med den här Generations Classics-linen som de kör med. Jag tänker inte prata så mycket mer svårt att gå med namnet på om Skyburst, utan jag tänker låta det vara så här och hoppas att ni tycker att det har varit någon form av givande review i alla fall. Eventuellt att ni får se annat och vidare. Så Transformers Power Core Combiner Skyburst with Aerial Bots.